Åkare från deras sida. Abraham in i straffområdet och det är 1-0! Lobbar inne på Paulos Abraham. Ett av de lösaste inkast jag sett, tror jag, på elitnivå. Abraham kan ta några meter förbi Kalili. Kan trä ut bollen också. Här kommer nästa läge för AIK att göra 1-0, och det gör man också. Bra boll. Abraham lyfter och här är Goitom i huvudet, och nu kommer faktiskt... AIK vinner i alla fall tillbaka bollen, och Sebastian Larssons passning där är mycket fint till Abraham. Strandegård finns centralt, det finns Sigtorsson också. Härliga dribblingar i Malmö FF. Med ett mål och en assist mot Varberg till exempel. Ser vi inte det här rusandet, jagande, som vi i alla fall i perioder har sett tidigare? Titta på Paulos Abraham. Har sig. Genom Paulos Abraham. Som här jagas av Levicki och snurrar upp. Levicki som kommer tillbaka, som inte kan gå in hårt, utan det är Abraham som... Carol Metz till Paulos Abraham. Hon tar sig ifrån Abubakari, dras lite i armen. Paulos Abraham gör det där. Abraham tar sig förbi Mix Diskerud. Sigtorsson. Metz. Paulos Abraham i ny duell mot Mix Diskerud. Ska han ta sig förbi återigen då? Paulos Abraham. Han gör det. Abraham! Framförallt flytta fram folk i planen och börja någon form av etablerat anfallsspel. Det här drivet i steget internationellt tar sig förbi spelarna. Det är en fröjd att se honom när han är på det här spelområdet. Oj då, det var en fina driv. Hussein, Abraham. Ett till Abraham som kan vända runt. Det gör han ju fint. Får tillbaka bollen också. Har Larsson spelvänd här. Sätta med en bredsida ut här till höger så att de kan få vinkel på den här passningen in i straffområdet. Silva har fått bollen. Ring får sedan inte ordning på bollen. Paulos Abraham snor tillbaka den för AIK. Radir Rashidi undviker den offside-position. Bra mottagning av Paulos Abraham. Åh, vad kvick han är, de där vändningarna. Riktigt, riktigt bra. Paulos Abraham som får hämta in bollen lite grann. Utmanar. Och kommer förbi. Paulos Abraham med skottet. Och ändå försöker spela mer direkt, fastnar på 10. Paulos Abraham. Åh, titta vad fint. Hemmalaget lite ensam till en början. Överlappas nu av Abraham. Kolla här då, Abraham. Med det skottet i bröst.